Din stubin var också så här, nej du måste. Jag må pissa. I vår relation så blir det väldigt sällan som man har tänkt det. Nu ska vi köpa pool. Ja, skräckslaget i fyra laget. Relationship prov. Vi ska till, vad ska vi? Ikea. Hur länge har du längtat till, vår trip på Ikea? Ja, skräckslaget i fyra laget. Vi ska måtta upp kök och garderober till nya lägenheten. Vi är lite överens på två om att vi inte vill ha så här glansigt. Utan vi vill båda ha det här lite lantliga. Vi har varit här i 20 minuter, hur känns det? Överlever du? Jag vill hem. Det här vill jag. Ja, det här är en väldigt stor walk-in closet. Ja. Så stor är tyvärr inte våran älskling. Ja, hur gick det på Ikea tycker du då? Ja, den började inte bra. Sen då? Sen kom personen som bär Prada. Vad menar du med det? Prinsessan som bär Prada. Vi är så himla olika, för Douglas är så himla så här. Men gud, det löser sig. Men gud, vi smäller bara upp några garderober. Nej, och jag mår piss av att jag vill visualisera hur allting ser ut. Men han... Alltså jag fattar det, klart det kommer bli bra. Det kommer bli på något sätt. Men det är fortfarande liksom... Jag tycker vi kom fram till någonting sjukt bra idag med att flytta in ett skafferirum. Alltså, jag tycker alltså det, vi alltså, målar jag upp ett kök. Vi sitter där kanske 45 minuter och målar upp ett kök. Precis när vi klarar så säger vi, ska vi bara kanske ta bort walk-in closeten? Och så gör vi ett skafferi där. Jag tänker att vi gör ett skåp in dit som är hemligt. Det ser ut som att du öppnar ett skåp in till en vanlig garderob, eller inte garderob, men till luckor. Och så går du in, som det där jag visade. Hur coolt? Cool. Hello! Tjena! Ja. Oj, okay. Finns det? Ja. Efter att vi åkte till bageriet på Dalarö så åkte vi ju självklart förbi Douglas föräldrar på lite fika. Här sitter vi, livsnjutarna. Med solen på är det ju liksom 22 grader här inne nu. Mysigt va? Alltså, det här kallar Marcus för mormors hosta. Vart har du fått det ifrån? Ja, det har alltid hetat. Dasha är så här, så naturlig framför. Ja. Och jag blir som en så här programledare som... Jag har tänkt! Nu tycker jag att Marcus bara, vad håller du på? Vänta, det här är roligt. Marcus, kan inte du här vara Petra? Jag har idag testat en ny produkt. Okej, då betyder det nog att han står där. Där är han. Okej, vet ni vad det är för dag idag? Nej, det vet ni såklart inte. Men det här är alltså testa vår relation del 2 Ikea för andra dagen i rad. Ja, vi hann tyvärr inte med allting som vi skulle göra på Ikea igår. Vi hade bokat in en brunch med Petra och Marcus. I vår relation så blir det väldigt sällan som man har tänkt det. Och vi satt ju där och målade upp ett kök i ungefär en timme. Sista 2 minuterna precis innan vi ska gå upptäcker vi att det blir typ för smalt. Vi får liksom inte plats med skåp i köket på båda sidorna och ett matbord. Och om vi får det så alltså måste man ta bort stolarna varje gång man ska öppna något skåp. Så då i sista sekund bestämmer vi oss för att skita i walk-in closet och göra ett enormt skafferi där inne istället. Efter att vi hade suttit och målat i en timme ungefär så hade ju såklart den personen som hjälper oss på Ikea inte tid att göra om allt. Och sen så hann vi faktiskt inte kolla upp garderober och sådana saker. Så nu ska vi alltså tillbaka till Ikea del 2. Önska mig lycka till. Är du redo för 2 dagars i rad Ikea? Kommer vi överleva det? Okej, Ikea dag 2! Vad ska vi göra först av allt här? Du går åt höger, jag går åt vänster. Nu ska vi göra första hand här, så att vi har mycket energi till den här dagen. Nu ska ta en korv, det finns här. Men du måste! Nej, för jag vet hur det blev i slutet igår. Och så... Du eller jag? Det var båda två, men du hade inte heller ätit någonting. Din stubin var också så här. Nej, du måste! Restaurang! Jag har lånat din tröja förresten. Det är typ kanske 30 minuters kö när det är så mycket folk. Kunde inte han bara ätit en macka hemma? Som jag. Vi kollar på garderoben först. Okej, men nu är vi klara med garderober. Det blir en del garderober va? Är du nöjd med förvaringen? Nej,
timmar för sent, men nu står vi i kassan för att äta. Nu är ni nöjda med garderoberna? Mycket. Är vi ovänner än? Nej. Är det obekvämt att jag filmar här bland alla? Maka. De har pokeball. De är så moderna. Så mycket vegetariskt. Det är trevligt. I hold back sometimes I won't, yeah. I feel good sometimes I don't, like, I finesse down Western Road. IKEA är verkligen så himla så här moderna, rätt på bollen. Vad tror du de här vegetariska bollarna? Alltså det är som köttbullar fast vegobullar. Ja, max okej. Men jag tror på den här rödspättan. Jag fattar bara inte varför vi har suttit ner i typ 2 timmar och fixat kök i garderoben. Nu ska vi behöva gå igenom hela skiten med all skit i skiten. Men det är inte skit, men så här, tack. Jag tänker... Nej, du tänker bara att det är ett relationsprov. Nej. Så vi överlever det här. Det jag tänker, det är att jag vill få en känsla av allting nu. Jag vill se de här köken när de har byggt upp ser ut. Jag vill visa en bäddsoffa som jag tycker vi ska ha i ett av gästrummen. Och så framförallt vill jag liksom så här fundera och känna in och... Ja, oh, så här, jo, en sån låda. Skämt det jag filmar. Den här menar jag, vi ska ha i ena gästrummet. Som en soffa och så lite fina kuddar till. Som man kan göra dubbelsäng av när vi får dubbla gäster. Vad tycker du om den idén? Med den här? Det är ruggigt tajt. En 60, 30 cm. Men det borde inte mycket att säga. Det kommer inte att funka. Sätt det här. Alltså det är inte så här det finaste jag sett. Men jag tycker inte den är så ful. Du har ju träffat. Men vadå, jag tar 3 och du får 2 då? Ja, jag tar de 2 och du tar de 3. Ja? Ja. Får jag en puss också? Nej, men som typ varför jag ville visa dig att gå runt och titta. Nu såg jag att det fanns en sån här grej man kan lägga in längst under. Vi tänkte att vi skulle ha öppet med skor längst ner. Men att det är jättesmidigt att kunna ha, ja, men på en skjuträls liksom. Och så kom Douglas på att han ville ha byxhängare till sina kostymbyxor. Så det antecknar vi nu. Jag är jätteglad. Det känns som att vi är så på banan. Känner du också att vi är på banan? Att det börjar hända saker nu i vår lägenhet? Nu har vi överlevt IKEA. Men vi ska också in på Eleganten. För att vi har tänkt att köra stommar från IKEA. Men vitvaror från ett annat märke. Jag tror nog att vi kommer köra luckor och allting från vad som heter Superfront. Jag måste bara se hur dyrt det är med Superfront. Jag vet inte hur bra det var. Det här är tillräckligt hysteriskt för dig och mig. Eller är det här för hysteriskt för dig? För hysteriskt. Den här gillar jag. Den här blir väldigt tjusig. Kolla. Men här. Jaha. Tyvärr att jag har den. Nu ska vi köpa pool. Nej, jag skojar. Det ska vi klart inte. Vi ska kolla på soffor. De här ska tydligen ha enorma soffor. Hello. Alltså det viktigaste med stor soffa, det får inte vara så här. Att det ser liksom, här är en person suttit. Och då ser det stökigt ut. Nej, men hörru, vad håller du på med? Jobbar. Så. Jag la alltså min mobil som kantar under för att lyfta upp er. Är det här tillräckligt stor för dig, älskling? Inte det här, liksom. Inte det här mörka. Jag gillar den här också jättemycket. Det är exakt den här sist jag har, tror jag. Men den här liksom är lite blå. Alltså, är den blå? Eller är den grå? Visst är den blå? Nej, ja, men då känner jag nog faktiskt den här också. För det är den här färgen... Matcha, för det kommer matcha, ja. Här kommer massa roliga kuddar. Ja, exakt. Den här är så lätt att inreda till. Det är sån här fåtölj också fint. Och självklart var du tvungen att välja den dyraste fåtöljen. Men den här ska jag inte ha. Nej, bra. Så den här tycker jag också är fina fåtöljer. Det är riktigt skidbacke. Det är skidbacke. Barnstolar kanske, vi behöver ändå 3 barnstolar också. Jag förstår inte det här modet med sammetssoffor. Det ryser kroppen av tanken på att ha sammetssoffa så här i ansiktet mot kläder. Griffeltavla. Alltså så känner jag mot sammet. Alltså jag har ju en dröm om att vi ska kunna ha en bastu. Eftersom vi har ett väldigt stort badrum. Så nu ska vi in och kolla på sån här pool, spa. Nu har paket på den rad men inte beställt någonting. Freedom! Har du tänkt på att... Två dagar i rad. Men vi har inte beställt någonting. Vi har inte köpt någonting. Vi är på god väg. Woho! Väldigt glad över det. Gud, jag har typ nästan så här, alltså, blivit deprimerad inför det här. Nästan. Det är bara så här, vi tillträdde om 2 veckor. Och vi hade ingenting. 10 månader är vårt första relationstest. Tack vare det här. Ja, men det är inte så konstigt att man har relationstest när man ska köpa ihop. 2 olika liv ska matcha ihop varandra. Men jag tycker vi är på god väg nu. Nu är jag lugnare och gladare. Och du då? Happy life, happy wife, happy wife, happy life. Tack för den här IKEA-helgen. Tack för att ni tittade. Om ni är sugna på att se hur lägenheten ser ut som vi har köpt, så klicka här. Och glöm inte att följa mig där. Ciao!
mycket. Hej då. Hej då.